Stigen. Detta är stigen. Det grannaste samhället som finns. Nu hälsar vi på Lilla Stigens ställplats för loppis, som varit väldigt gynnsamt för samhället eftersom det dragit in många nya turister och skapat ett nytt liv och glädje i samhället. Hej, nu sitter jag här med Camilla som driver Lilla Stigens ställplats och loppis och tänkte ställa några snabba frågor om ja, Lilla Stigen helt enkelt. Vad fick er då hela idén med att påbörja det här? När vi köpte den här fastigheten så visste vi inte riktigt vad vi skulle göra. För det är en ganska stor fastighet och stor tomt. Men så var vi på ett möte inne med kommunen med Visit Dalsland i december 2019. Och frågade lite grann om vad som saknas här i området. Och man berättade då att vi är väldigt överbefolkat med turistnäringen uppe i norra delen av Dalsland runt Håverud och alltihopa där. Men här nere åt detta hållet så finns det inte så mycket för just turister. Därför det har funnits en camping, det har funnits sådana grejer. Men finns inte längre helt enkelt. Och då började vi fundera på vad vi skulle göra. Och det började ju med att vi öppnade upp loppisar. Eller loppis och second hand är det, för vi har ju inte bara loppispriser utan second handpriser också. Och sen kom vi på då att vi skulle göra ett par ställplatser. Och det var så tanken växte fram, så i mitten av maj 2020 så stängde vi ner här i 2 veckor och började gräva och greja och dona och satte då ihop de här 6 platserna som vi har nu. På den vägen är det. Ja, det är väldigt bra faktiskt måste jag säga. Vad är det bästa med att ha hela liksom ställplatsen och allting? Att man får sköta sig själv. Som egenföretagare. Väljer vi att vi är trötta och vill vara lediga en dag så kan vi vara det. Vill vi ta sovmorgon så kan vi göra det. Vill vi jobba extra för att göra något projekt eller dra in pengar och de grejerna så kan vi göra det. Jobbar vi inte så tjänar vi inga pengar, men däremot så vet vi också det att vi sköter oss själva. Vi har ingen annan som är chef över oss heller som egenföretagare, utan man bestämmer helt och hållet själv. Hur mycket tid man vill lägga ner, vad man vill göra, och det är också vi som får ta besluten. Mm. Och det är mycket enklare att göra det än att ha någon som jobbar över sig. Ja, jag tänker, det här stället det drar ju mycket folk till Stigen och det får ju liksom Stigen, och man får liksom tanka om Stigen vad det är, då tänker många på campingen och sånt och det drar ju mycket folk och det blir bra för affären och så. Det måste väl vara kul liksom att det lyfter hela samhället, man ska säga. Det tycker vi absolut, och det är det vi försöker göra både för den lokala befolkningen gentemot att vi har kafeterian. Hade vi velat bara tjäna pengar så hade vi inte haft kafeterian här, då hade vi gjort ställplatser här istället också. Utan vi försöker göra då grejer som är både för lokalbefolkningen och även då för turistnäringen, så att vi försöker kombinera det så mycket som vi kan. Och de flesta tycker det är väldigt positivt det vi gör. Ja, som en sista fråga då. Vad är det bästa med Stigen som samhälle? Oj, vilken bra fråga. Stigen är ett väldigt mysigt samhälle. Men också ett samhälle som har väldigt stor potential för att kunna bli mycket mer. Och för att kunna blomstra, för att kunna vakna till liv igen. Som det var tidigare med stora industrier som har varit här och allt med sånt. Så det är väl potentialen för Stigen som samhälle som jag tror jag tycker är bäst. Ja, tack så jättemycket för den intervjun. Tack själv. Vi tackar Camilla för att hon ställde upp med intervjun och för det hon gör för samhället. Nu kommer vi till en av Stigens stoltheter, Stigens IF, som under sin år varit ett hjärta av Stigen. Och nu ska vi intervjua den nuvarande ordföranden, legenden själv, Henrik Boxan Andersson. Vi sitter här med Henrik Andersson, även kallad Boxar. Jag skulle vilja fråga några frågor om Stigens IF. Vi kan börja med hur grundades klubben? Klubben grundades 1908.
Så att den är faktiskt en bland Sveriges äldsta föreningar. Tar man då till exempel IFK Göteborg som är grundat 1904, så vet man lite grann att hur gammal föreningen är. Och det var i början så låg ju fotbollsplanen och ligger ju ovanför Helgesjön, som idag vid badplatsen ligger ovanför där. Idag är det ju en hundklubb idag där uppe, för att när man flyttade arenan så ville man att nya Stigevi, som de heter nu då, gamla Stigevi som låg där uppe, var ju så att man ville ifrån kommunens sida att den skulle ligga nära skolan som är nära idrottsplatsen här. Så idag är det mest ytor runt omkring som behöver göras och hjälpas åt och hålla ordning på, men det har varit en förening med stort engagemang. Ja, nu börjar vi lite med fotbollen då. Ja. Och vilka divisioner har varit i? Som bäst har Stigens IF då varit division 3. Det var på min farfars tid då de spelade uppe på gamla Stigevi, som man säger då. Sen så har det ju varit de senare åren har vi ju som bäst varit division 4. Och vi har haft lite olika samarbeten. Vi har haft samarbete med Ödeborg i division 4 och med Färgelanda i division 4. För idag är det lite svårt att få spelare till alla lag, och då får man ibland hjälpas åt och ja, samarbeta på det viset. Ja. Har du varit kära både herr- och damlag? Ja, det har varit damlag i många år. Det var väl egentligen här som det var som allra mest. Så var de som bäst i division 3. Och då var det väldigt många som tog sig till Stigen för att spela damfotboll. Så att det var några år här som det var både herr- och damfotboll och även ungdomslag då. Ja, finns det några planer om fotboll här i framtiden så jag startar upp ett lag igen? Ja, förhoppningen är ju det, att kunna starta upp ett lag igen då. Det är ju som sagt lite svårt att få spelare till alla idag, men vi ska försöka och gärna om det är så få igång något lag. Så för tillfället ligger det på is då, kan man säga, och så hoppas vi i framtiden att vi kan få lite barn och ungdomar som vill börja här, så att vi kan starta upp på nytt, hoppas vi på. Ja, jag tänker att Stigens IF håller på med mer grejer än bara fotboll nu för tiden. Vad är det mer ni håller på med? Liksom, tänker tipspromenad och sånt där. Ja, bland annat tipspromenad på Helges spår då. Helge Blom, som Alvar mycket väl vet bland annat. Han var ju en engagerad föreningsmänniska som hjälpte till på spåret och hålla det i ordning, och även på Stigevi med att klippa och hjälpa till med allting runt omkring. Så att det var väl egentligen Helges förtjänst att spåret finns idag. Så nu har vi försökt, och vi som är efteråt här då, försöka att hjälpas åt och försöka att hålla det i ordning. Sedan så har vi haft det har varit boll och lek som jag bland annat haft er i, och även nu så är det lite dans som de har haft, men nu har det ju varit pandemin här då, så att då har det ju blivit lite mindre av den bara, men vi hoppas att det ska startas upp igen. Ja, och den sista frågan, vad är det bästa med Stigen? Det bästa med Stigen, ja, det, nu pratar du med en äkta stigrare, som vi säger. Det är bra. Mina föräldrar är uppväxta här, och min farfar har varit Stigens IF och min pappa har varit Stigens IF, och nu är jag själv ordförande i Stigens IF, så att jag får väl säga att samhället och gemenskapen i Stigen är
en bra sak för samhället. Jag tycker alltså att föreningen tillsammans med alla i samhället försöker att hjälpas åt, och det tycker jag är det bästa med Stigen, att vi är ett litet samhälle som försöker hjälpa varandra. Ja, tack så jättemycket, Henrik. Tack så jättemycket. Tack. Vi tackar Boxaren så mycket för att han ställde upp och gav oss så mycket trevlig information om klubben. Nu kikar vi in hos Göran Bangren, ordförande för Stigens vägförening. Nu ska vi intervjua Göran Bangren som ordförande för Stigens vägförening. Hur är det ordförande i vägföreningen? Jo, jag tycker det är trevligt, och jag gör det för att det ska bli bra för Stigen. För att, ja, när jag kom in i föreningen först där då, så de var så gamla och sådär, så att de avgick eller försvann. Så att då fick jag frågan om vad det är ordförande, och så var jag. Hur länge har du varit ordförande? Oj, 2 år tror jag det. Yeah. Ja. Fast jag har varit med i styrelsen då ett par år innan där. Ja. Vad tycker du är det bästa med själva vägföreningen? Jag har fått lära känna mycket fler människor. Och speciellt borta vid fotbollsplan och borta där. Mm. För att vi bor här, och lär man känna de som bor här bara. Annars är det när folk kommer ner och badar. Ja, på tal om att bo här nära badplatsen, som det är väldigt mycket folk på sommaren. Hur är det det? Eller kan det vara störande? Eller hur upplevs det? Vi har inga problem med det. Sen kan det vara tjo och kim där nere. Det kan vara. Men jag tycker det är så roligt att vi har en badplats där många vill vara. Och vi i vägföreningen, det är ju inte vårt ansvar, men vi försöker påverka kommunen också så att de håller ordning på badplatsen. Förnyar den och reparerar den och sådär. Så att, och vi har aldrig haft problem att folk kommer in i trädgården och så. Det är ju väldigt bra. Ja. Men jag tänker en ganska stor fråga om vägförening. Det är ju väguppen på Stigvivägen vid kyrkan där. Hur är det? Där är mycket snack om det. Ja, det har ju varit mycket diskussioner om det. Och vi har ju haft flera möten. Vi har även haft medlemsmöten. Och de fick ju välja då. Vi hade ju medlemsmöte där de fick säga om de ville ha gupp eller inte ha gupp. Och ta bort alla gamla grupp. Så vi tog bort alla gamla grupp, det var 7 stycken. Och sen så satte vi 3 nya som de fick bestämma då, majoriteten som bodde där borta. Och de slår inte så i... för det såg vi då att de hade ändrat på dem. De har gjort det? Jajamän, det har de gjort. Ja, för det lovade vi att vi skulle liksom göra alltså påfarten på gruppen, alltså förlänga det. Jajamän, ja men det har ni gjort. Ja. Så att, sen har det varit diskussioner med blomlådor och allt möjligt igenom, men nu har vi gjort detta i alla fall. Ja. Okej, som sista frågan då, vad är det bästa med att bo i Stigen? Det bästa med att bo i Stigen? Jag har ju, eftersom jag bodde här när jag var liten, så har jag då rötter här i Stigen. Och jag kommer ihåg, alla husen här fanns ju när jag var liten. Och sen så träffar jag folk som jag känner. Och, eller släktingar och så vidare. Så att det är liksom, ja, det är nostalgi att bo i Stigen tycker jag. Ja. Och sen är det är inte så... Stigen är inte, eller människorna i Stigen är inte så krångliga, eller alltså, tycker jag. Jag har ju bott i Uddevalla i stan många år, men här uppe så det är lätt att lära känna nya människor, och det har ju flyttat in nya människor när de gamla har försvunnit och sådär, så att nej, jag tycker det är trevligt. Jag kan säga som badplatsen, min pappa var simlärare här nere en gång i tiden. Nu har han ju död av granen, men ja, så att och mina kusiner och så vidare bor ju här, Fejlanda eller i Högsäter, så att ja, nej, det är det jag tycker är bra. Ja, tack så jättemycket. Tack så jättemycket.
Jag tackar Göran så hemskt mycket för att han ville ställa upp till denna intervju. Nu är alltså på Mona och Jocke som är nyflyttade till Stigen. Se vad de tycker än så länge. Hallå, nu ska vi intervjua några som är ganska nyflyttade i Stigen och ställa lite frågor här om vad de tycker om Stigen än så länge. Så, kom här då. Ja, vad tycker ni om Stigen än så länge den tiden när jag har bott här? Jo, det är ju ett väldigt fint samhälle tycker vi. Mm. Det är ju för det mesta ganska lugnt och trivsamt. Ja, så det är det bästa med Stigen alltså, att det är lugnt och fint och så. Mm. Finns några nackdelar då? Att det inte bor så mycket barnfamiljer här omkring just. Lite barnfamiljer alltså. Mm. Vad tycker du då Joakim som har växt upp som barn då, eller? Jag växte inte upp som barn. Nej, men alltså som ung. Ja, det är ju bra att han är lite barnfamilj, skulle också säga. Som... För lite barn. Alltså. Ja, att det är nästan bara ni som man kan räkna. Mycket typ, för att det är lite många. Ja, okej. Okay. Annars är det bra faktiskt. Men tror ni skulle vilja bo kvar länge, eller? Ja. Ja, känner ni att ni måste ta det länge eller vill ni liksom... Här ska vi stanna tills vi flyttar. Ja. Ja, ja, det är bra. Så, ja. Ja, kan man... Ja, tack så mycket. Tack så mycket Mona och Jocke. Nu ska jag se på den som bor till Stigen ett bra tag. Anders Grolle Karlsson. Ja, nu sitter jag med Anders Karlsson, även kallad Grolle. Ska jag fråga lite frågor om Stigen. Ja, när flyttar du hit? Eller kommer du härifrån? Nej, jag kommer från Färglanda. Jag tror jag flyttade hit 95, tror jag. Det var på grund av jobbet. Slapp och pendla. Ja, vad var första intrycket av Stigen? Lugnt och skönt. Jag spelade fotboll här i Stigen, så... Ja, det är ett trevligt samhälle att bo i. Hur långt kom ni i fotbollen? Eller var ni ett bra lag? Ja, vi var underbart bra. Ja, bra. Vi gick obesegrade genom en säsong. Vad tycker du om samhället, själva gatan? Är det trevligt folk? Ja, det är helt underbart. Lugnt och skönt. Första natten vi bodde sov jag till klockan 12 på dagen. Ja, det är bra. Ja. Ja, vad är det bästa med Stigen? Närheten till naturen. Sjöar och badplatsen och framförallt att alla invånare i Stigen är väldigt trevliga. Det är ett trevligt samhälle att bo i. Ja, vad finns det mer att fråga? Jobbar du på industrin här när du flyttar hit? Ja, jag jobbar nere i fabriken på en mekanisk verkstad. Som jag slutade på för cirka 2,5 år sedan. Så nu pendlar jag tyvärr till Munkedal, men det är härligt att det finns arbetsplatser här i Stigen ändå som lever kvar. Och, det är skönt och jag hoppas att Stigen växer. Nu har ju lilla Stigen börjat i Stigen och det drar ju till sig folk. Så man märker ju hur mycket folk det är rörelse på helger när det är ställplatser som är fulla. Och badplatsen är härligt, det blir liv i samhället när alla ungdomar från Färglanda och så cyklar hit ut och badar. Det är jättekul. Ja, finns det några nackdelar med Stigen? Något som du tycker är lite... Ja. Ja, det finns ju ingen matställe att gå till. Om man vill gå ut och äta och kanske ta sig en öl eller något. Utan då måste man tyvärr ta sig till Färglanda eller Uddevalla. Så, men nu har vi ju fått en butik också i Stigen, så ja. Man kan ju handla där, så det är bra. Vad tycker du om den butiken då? Jättetrevligt, det är jätteroligt att satsas, ja. Så jag hoppas att det går jättebra för honom. Ja, tack för intervjun, för att jag fick intervjua dig. Vi tackar Grolle för att han tog tid ur sin dag för att vara med på vår intervju. Vi tackar även er som har lyssnat och jag hoppas att ni tyckte om det. Vi tyckte det var kul att fixa med och hålla på. Ni får ha det. Hej!